Ja, jag heter Per Johansson och är nu tillförordnad som förvaltningschef för kommunstyrelsens förvaltning. Och om jag ska lyfta fram tre händelser från 2020 som jag tycker har haft betydelse för kommuninvånarna, så är det att börja med det vi kallar för bilden av Trollhättan som påbörjades förra året. Det är ett gediget arbete med att försöka flytta fram positionerna för staden och kommunen. Och framförallt i två dimensioner. Det ena är att ta sig an på allvar våra utmaningar när det gäller agendaarbete, social, ekologisk hållbarhet, att jobba med de utmaningar vi har, precis som många andra kommuner inom dessa områden. Så här kommer vi att lägga mycket kraft och energi och började som sagt redan förra året. Den andra dimensionen av bilden av Trollhättan är att lyfta fram allt positivt som faktiskt händer och sker i våran kommun. Inte bara inom stadens hägn utan överhuvudtaget, och att försöka lyfta fram det och göra det tydligt både för oss själva och landet i övrigt. Mycket händer som är väldigt positivt. Vi behöver marknadsföra helt enkelt Trollhättan på ett bättre sätt, och det började vi också med förra året. Så det är ett projekt som påbörjades och som kommer att fortsätta även i år och framgent. Ett annat område som påbörjades men som också har bärighet framåt är digitaliseringsarbetet. Vi har nu igångsatt ett omfattande arbete med dels en digital strategi. Och det innebär att vi på ett helhetsmässigt sätt ska försöka samordna, synkronisera våra digitala system så att de blir till gagn både för den egna organisationen och framförallt för våra brukare. Sen tittar vi också över den gemensamma IT-organisationen, det vill säga att vi jobbar med rätt saker, att helt enkelt rätt personer jobbar med rätt saker och att vi har förutsättningar och verktyg för det. Ett tredje område är det som också påbörjades och fortsätter i år, kontaktcenter. Det vill säga att samla våra funktioner som kan erbjuda våra kommuninvånare service. Väldigt konkret i bottenplanet i stadshuset ha en professionell bemanning av ett 15-tal medarbetare som kan möta våra kommuninvånare med de frågor man har och där man inte då behöver kontakta våra specialister på de olika våningsplanen. Utan professionell service mot kommuninvånarna drar igång här under året, men som sagt började redan förra året.